Hej, välkommen till Bombad digitala utbildningar. Tackar, tackar. Ja, så här på första dagen så ska du få träffa hon som för oss framåt. Hon som alltid får oss på gott humör. Och hon som håller oss samman. Okej, spännande. Flytta på den. Hon heter Melitta, Automatics X3000. Min favorit är ju cappuccino med lite extra krut i. Bam! Så, det blev fint, men borde du inte visa mig runt? Jo, självklart ska vi göra det. Här har du vanligt kaffe, lungo, espresso. Här kan du växla mellan sessionerna. Runt omkring här, tänker jag. Ja, absolut. Här uppe så har vi själva bönorna. Du har jag tänker hela verksamheten med. Jaha, du är intresserad av hela verksamheten. Och då letar palmvården upp de fylligaste, finaste bären som den sen bajsar ut. Det tas sedan upp och rostas och blir till våra kaffebönor. Var det svar på din fråga?